Välkommen till en ny video. Idag kör vi en liten specialvideo. Det känns som det var länge sedan ni fick se en maskinvideo när vi kör. Först har det varit den här skörda-serien. Och sen har det varit massa grävning och lite projekt och sådär. Så att, ja, det är nog dags att få ut en liten körvideo kanske. Jag har sett att det är många som önskar det, så att jag brukar försöka leverera det folk önskar. Det blir väl lite samma med det här är min sista vecka, det är tisdag nu, sen går jag på 4 veckors semester. Så då blir det ju väldigt lite maskinkörarvideos. Utan det kommer komma ut lite grävarvideos kanske, lite nya projekt där. Och sen, ni som följer mig på Instagram har ju säkert även sett att nya skördarna har anlänt till Komatsu Övik. Så där väntas det ju 3-4 veckors fix kanske. Både av Komatsu och mig själv då. Samt lite andra företag som ska montera dekor och toning och grejer. Så att det kommer nog dra ut på tiden lite, men vi ska försöka vara med och filma lite där. Så att ni får följa med lite mer bakom själva bygget och inte bara se slutresultatet. På skotan fick ni som se ett bildspel bara när allt var klart, men vi ska försöka göra en liten miniserie den här gången under byggets gång. Så att ja, det hoppas jag blir intressant att se. Och sen har vi faktiskt en nästan färdiginspelad grävarfilm där vi tvättar och fixar lite med den. Visa vad vi har gjort. Den har varit på service och sen vad vi ska göra med den. Lite tankar och sådär. Så att ja, det är väl planen. Och sen efter semestern så hoppas jag att vi kan göra en sån här lär dig köra skotar-serie. Precis som skörda-serien fast med skotare då. Det är någonting vi ska försöka få till, men vi får se hur de är. Jag vågar inte lova någonting, men det borde ju gå att ordna här på sensommaren, hösten kanske. Så att nu på sommaren blir det inte jättemycket körvideos från skogen, utan det blir lite annat. Och sen hoppas vi att till hösten är vi tillbaka med lite fler såna här videos. Men under tiden får ni nöja er med lite byggvideos och grävarvideos helt enkelt. Vi får se, vi kanske har någon färdigspelad, det vet jag faktiskt inte. Ibland har vi någon extra som ligger och väntar, så att vi kanske kan släppa någon. Jag vågar inte lova det heller. Nu är vi i alla fall och kör en första gallring. Bitvis så känns åldern och skogen som en andra gallring kanske, men det är en första gallring vad jag kan förstå. Väldigt välskött skog, privat markägare. Riktigt roligt att gallra. Vi har varit nu och kört mycket toppbrott och vindfällor och sådana specialskog här på våren. Så vi har varit långt borta hemifrån. Vi har sovit i kojan. Vi har väl varit borta i kanske 1,5 månad minst, 2 timmar bort. Så att nu är vi lite närmare hem och får köra vanlig skog, så det känns ju riktigt kul. I alla fall en vecka här nu då innan semester som sagt. Det var ett bra avslut. Och det är väl, nu är det ganska mycket gran här som ni ser, men här uppe, vi ska se om man kan, här uppe bakåt en bra bit upp här, det är ett väldigt långt smalt skifte, 6 hektar cirka. Det blir bara 2 stickvägar brett och så blir det 3 eller 4 slingor totalt då, från kanter och mitten. Så det är ett väldigt smalt skifte men långt, och där uppe är det som lite bergarmark, lite torrare, bagrare. Där står det mycket tall, så det är väl där vi har prioriterat tall lite grann, lite mer. Och här nere är det lite blötare och bördigare, så att här har vi, här framme blir det lite mer granvart. Så att det blir som en liten blandskog ändå om man ser till det stora hela, men fläckvis liksom ganska bestämt vilket trädslag det ska vara. Så det här är väl en äkta kvalitetsgallring kan man säga. Väldigt rolig att gallra. Och det är ju som ni ser röjt och skött, så att det är ju lätt att göra ett bra jobb här.
vilket alltid är roligt. Skotarna har faktiskt inte kommit hit än. Vi har kört 2 på skördarna här ett tag, vi har varit 3 totalt. Sen har även Alexander kört förra veckan ganska många timmar på skördan. Så att vi skulle få bli klar där uppe. Så att skotan ligger väl ungefär en vecka bak i skördan. Vilket inte gör någonting för att Alexander vill helst gå på semester lite senare. Så att han kör nog 1-2 veckor till. Kan även bli att han ska köra lite vägbreddning och sånt på skördan. Kräma ur det sista ur den här. Vi servade den faktiskt igår. Mats var ute och gjorde en service. Det är väl lite lyxigt kanske när han ska iväg då, men samtidigt så har vi serviceavtal så att det är ju redan förbetalt och så känns det som bra att ha ordning på grejerna ändå. Sen ska man ju försöka och inte tänka på att man ska ge bort grejerna, för det blir ju snabbt ett förfall. Och då är det snabbt att man drabbas av det själv också, så att man får ju försöka hålla dem så fräscha det bara går in i det sista. Men det blir ju vissa små grejer kanske man inte är lika brydd om. Till exempel ni ser slangskyddet, det är ju som trasigt och fjädern här till flertidshanteringen är trasig. Ni ser, den funkar ju ändå, kanske inte lika bra, men det är såna grejer man kanske inte riktigt dit fixa. Vi har bytt några slangar här, ni ser att de är ju satt dit för långa. Så att ja, lite eftersatt blir det ju, men man försöker som man ändå försöka hålla fräsch. Både så att den håller för sig själv och så att nya ägaren känner sig lite nöjd i alla fall. För det är en väldigt fin maskin i grunden. Den har gått cirka... Det kommer ha gått cirka 7200 timmar tror jag vid inbytet. Så att, ja, vi har väl ändå kört på måste jag säga. När jag köpte den hade det varit en demomaskin. Komatsus demomaskin här uppe i norr då, 2021. Så den hade väl gått cirka 100-150 timmar, kanske 200. Jag kommer inte riktigt ihåg. Så den var väl väldigt precis inkörd. Så att, och det var ju september 2021. Så det är ju ändå, ja, det är snart 3 år sedan. Lite mindre än 3 år jag haft den här. Och eftersom att det var en demomaskin så fick jag ju inte spesa den här själv, utan den här var ju som färdigspesad av Komatsu, så att det blir lite speciellt och roligt nu med nya skördarna. Det blir som första skördan jag får bestämma själv lite grann hur det ska se ut från grunden och vilka tillval och sånt det ska vara. Sen har ju SCA vissa grejer som vi måste ha, så att vi får inte riktigt bestämma allt själv. Till exempel stubbbehandling ska vi ju köra med då. Det sitter ju även på den här och det är ju något vi måste ha. Jag har dock aldrig kört med det, så att för min del är det lite onödigt kanske att jag har det. Men det är någon sån här standardgrej för att de ska vara värda pengar sen vid inbyte, och för att de lätt ska kunna skickas till exempel södra Sverige och kunna säljas där då. Så det är lite sådana grejer som sitter på den som man kanske inte hade valt annars, men så är det. Man vet ju aldrig hur det blir. Hips ska vi börja köra med det också kanske. Det går väl mer och mer mot det i alla fall. Så att, ja, vi får se. Då är vi nere här, ni ser att det är en massa björk. Det är ett grönområde, alltså ett blötområde. Det ska vi inte ge oss in i. Så vi ska följa kanten här nu till höger, så kommer vi ut i basvägen. Så har vi byggt en bro då som vi kan ta oss över på ett ställe. Så att, ja, men då har ni fått följa med i alla fall och få höra lite vad som händer här framöver. Jag tror att det var ganska många som har undrat det, så att det var nog bra att få ut en liten video om vad som kommer ske. Tack för att ni har tittat, så ses vi framöver.